Det som Europa upplevde 2007-2008 var en betydligt större social och ekonomisk utmaning än det vi upplever nu i termer av finanskrisen. Det Sverige upplevde 1991-1994 när liksom räntan gick upp till 500% och arbetslösheten ligger över 10%. Enormt mycket större social och ekonomisk utmaning än det vi upplever idag. Så liksom lite skinn på näsan och lite perspektiv skulle nog inte skada. Vad vi har gjort är att vi helt enkelt tittat på samtliga svenska kommuner och undersökt hur väl fungerar de här kommunerna när det gäller att skaffa jobb till nyankomna flyktingar. Och då har vi studerat egentligen alla flyktingar som kom till Sverige från 1990 och fram till idag och funnit att det finns en enorm heterogenitet mellan de här kommunerna. I genomsnitt så är det ju lättare att hitta ett jobb i en region med en starkt växande arbetsmarknad, till exempel stora urbana områden. Men den här genomsnittseffekten slås helt ut av heterogeniteten som kommunerna uppvisar, till exempel hur man jobbar med språkträning, hur man jobbar med kontaktytor med näringslivet, hur egentligen aktiva är kommunens administratörer att få de här grejerna att knyta ihop bostad, pendlingsmöjlighet, aktivt arbete med näringslivet och många av de andra liksom statliga och kommunala aktörerna. Den typen av samverkan tror jag är viktigare än om man till exempel har ett stort arbetsställe som behöver arbetskraft. Det kan skilja väldigt stort mellan då de här som har en framgångsrik integrationsverksamhet och de som inte har det, oavsett om den lokala arbetsmarknaden är stark eller svag. Ja, det förvånade mig att vissa kommuner, Halmstad, Överkalix, lyckas tämligen bra medan andra kommuner lyckas väldigt dåligt. Och det tror jag att det är det som forskare ofta inte kan identifiera, slumpfaktorn, den mänskliga faktorn, att det finns någon i kommunen, på Arbetsmarknadsverket, på SFI, eller ett företag som bestämmer sig, nu jäklar, och så bara, nu ska vi fixa det här. Mycket av det som staten gör, det sker i projektform och tillfälliga klickar av pengar. Det är inte bra för att liksom de här mekanismerna ska institutionaliseras och spridas. Det borde finnas ett betydligt mer långsiktigt arbete, för det här slutar ju inte idag eller om 10 år. Det kommer ju fortgå i all evighet.